Yari ma po un underground niveau. Jag siktar mot toppen så långt jag kan nå. Och jag kommer in, rullar hårt i Stockholms terräng. Det är titeln jag vill åt. Jag är från Slussen och Stulsikistan, Vietnam, som har stammelikaner och kleptomaner, mikpyromaner, kabaner. Jag måste vara ett gäng med ett antal veganer, 1200 kattare, barnökare, sjukökare, riktiga rimsläktare. Snubbar som hängt sen dag ett. Ni finns i familjen där mitt blod flyter fett. Kul bilder med ordvitt och saker som jag sett. Och ring på en tätt när jag förklarar vad som gäller. Så blir jag tack för eller. Jag börjar pensla. Jag flyter med känsla. Jag rimmar på från underground nivå. Jag siktar mot toppen så långt jag kan nå.